Du kanske saknar programvara. En del kan du faktiskt installera själv. Gå till Windows och start. Ner till programmen. Och i sökrutan så ska vi söka efter Software Center. Och här kommer du att få se en lista på sådana programvaror som du får installera själv. Vill jag till exempel ha Audacity, klickar jag i den och väljer Install Selected. Program som inte finns listat här kan Helpdesk hjälpa dig med.